Ja, då sitter vi nu på Artisthotellet. Vi har precis fått se massa rep under dagen. Alla artisterna har repat. Och en av dem sitter jag här med nu, Liamo. Säger jag det rätt? Blir det rätt? Liamo? Du sa rätt. Gött. Det är många som säger fel, men majoriteten säger Liamo, så det är rätt, helt rätt. Vilka varianter har du fått höra på namnet då? Liamo. Ja. Det är typ de två som finns. Det är rätta och det är fel. Men nu har du precis hunnit landa efter ditt genrep. Mm. Du hade en väldigt modern, snygg ljusshow. Hur kändes det att repa? Alltså, man har ju varit så här pirrig och så taggad på att göra detta. Och jag fick äntligen göra det, äntligen repa. Det var dock första gången som man liksom fick se hela numret, vilket fortfarande är väldigt oklart. Men som sagt, det var första och vi kommer jobba mycket mer på det. Mm. Så att det känns bättre och bekvämare och tajtare. Ni får väl direkt efter ni har repat på scenen gå backstage och se. Ja, men exakt. Då kan man titta lite och lyssna lite vad man tycker, ge lite feedback och så här, fixa ljudvolymer och kamerabilder. Men det var första gången du fick se hur det ser ut med all den här ljusshowen. Ja, men exakt. Alltså, ingen av oss artister har ju sett hur det ser ut innan. Alltså, innan vi kom till första repet så hade typ ingen aning om hur det skulle vara egentligen. Man har ju funtat lite på det och haft lite visioner och pratat om idéer. Men det var ju nu som vi verkligen fick se hur det typ skulle vara. Men det är ju som sagt en väldigt intressant show med det här ljuset. Du är helt själv på scenen. Mm. Hur kom ni fram till att det är så här ditt nummer ska se ut? Nej, men liksom, alltså, det som jag har sagt till de flesta, att det är en väldigt berättande låt. Och den har ju en betydelse och liksom en story bakom sig, så jag tycker väl att det passar mer att vara lite mer så här preacher mode än att stå och dansa med mycket folk, vilket gör att man typ så här, man tappar fokus på vad som egentligen händer med låten. Så jag väljer att köra själv för att liksom så här, ja, verkligen kunna uttrycka mig och leverera min känsla till folket på riktigt. Vilken känsla, vilken bild, vilka minnen hoppas du på att tittarna ska ha efter att ha sett ditt nummer på lördag? Ja, men alltså jag har ju sett att folk har ju sjukt stora förväntningar, vilket jag uppskattar verkligen, verkligen. Men jag hoppas verkligen att de tycker om det lika mycket efter jag har kört. För vi vet ju aldrig. Ja, man vet ju liksom aldrig, men jag hoppas inte att jag gör någon besviken och jag ska göra mitt bästa för att få fram det bästa av det bästa. Härligt. Jag tänkte, det är ju lite rap i din låt. Mm. Det är väldigt mycket text och väldigt häftigt. Jag är inte så häftig, men jag tänkte, kan inte du på en minut... Ja, tack. Kan du på en minut lära mig att rappa? Skulle vi kunna göra en så här snabb rap om Melodifestivalen? Oj, jag är inte så bra på freestyle faktiskt, men alltså rap nu för tiden är väldigt, väldigt bred. Det är många som gör det på väldigt mycket olika sätt. Men du kan ju, om du ska börja försöka rappa, så kan du börja och inte använda alltså sångtoner typ. Ja, just det, man ska mer prata. Ja, precis. Ja, men, ja. Alltså, det är många som säger prata, men då börjar de rappa utan attityd och man kan inte rappa så här, utan man måste ha delivery och verkligen förstå vad man rappar om. Alltså, ja. Ja, just det. Men om vi verkligen mena det man säger. Okej, okay. Men om man tänker så här, vi ska försöka komma på en snabb och quick rap här nu om Melodifestivalen. Ja. Och vi ska fram en glädjekänsla. Mm. Vad skulle vi säga då? Nej, men alltså, jag har ingen specifik text. För som sagt, jag suger på freestyle. Till och från. Vissa dagar har jag bara flyt och då bara går det. Men om du ska göra en glad låt, då vill folk gärna uppfatta dig som att du är glad när du kör den. Mm. För om du är jättearg och kör en glad låt, då blir det helt fel. Då blir det två olika grejer. Och då kanske man inte riktigt kan ta in det som du sjunger om, och då blir det inte riktigt äkta. Just det. Så det är väl bara helt enkelt mena det du säger och liksom, det är din tur att snacka, så när du gör det, raise your voice. Mm. Och ja, be a preacher. Härligt, nice.
Men vi önskar ett stort lycka till på lördag. Tack så mycket. Det är ett väldigt häftigt nummer. Det ska bli spännande att se. Sagt, det finns lite förväntningar. Ja. Och det kommer säkert gå skitbra, tror jag. Jag hoppas det. Jag ska göra mitt bästa, så hoppas vi att Göteborg och resten av Sverige tycker om det. Tack så mycket för att vi fick prata med dig. Tack så mycket.